Om du har gjort en tabell i Canvas och den har tomma rader så kommer den att kollapsa när du sparar den. Så här. Det är inte så kul, men det är ganska så enkelt att rädda den. Klicka på redigera. Och nu är det lite trixigt för nu behöver allt markeras. Jag klickar i början och sen så drar jag till jag ser att alla rader har blivit blåa. Här kan man få hålla på en stund. Så, nu är alla rader blåa, både de riktiga och de som har kollapsat. Och sen klickar du på tabell och väljer rad och radegenskaper. Och så skriv in en önskad minimihöjd här. Jag rekommenderar att du skriver 20. Och så sparar. Och sen sparar igen. Och där är den tabellen räddad.